Norrland, sa de. Det är kul, sa de. Ja, så att, ja, kanske ett halvt kilo asfalt, sten, grus i varje fälg. I julhusen. Inte konstigt att det har skakat lite i rasten emellanåt. Har medhjälpare då, Matsi filmar och Jenny och hejar på. Kör en sån här förfilm på måndag, ska husvagnen in på Ditec, IT-däckcenter, Ditec-center Hässleholm, tänkte jag. Filma lite hur det såg ut där i förväg. Det är helt vackert. Jag har med lite kallavfettning och var på denna sidan har jag egentligen gjort någonting. Här har jag inte gjort något alls, tror jag. Om jag inte har skvätt lite. Fälgen, hela skärmen, full med oljegrus, asfalt, dygn, må vara. Bort här. Sidan, jag vet inte om det syns så fel. Säkerhetsbolaget har man dokumenterat. Ska vi se vad de kan göra för underverk i Hässleholm. Här bak testar jag faktiskt idag med lite Abnett. Det brukar vara ett väldigt bra husvagnsmedel. Så taket helt kletigt. Den här hörnan provar att spraya på Abnett. Sköljde av bara i stort sett. Den här sidan har jag ju tagit ett par vänder med kallavfettning. Och den är väldigt bladdrig. Jag vet inte om det syns. Just det, då får jag markisen i den där rummet och kämpa med. Sidan här. Skvättar, tvättar filen. 78 gånger. Framluckan ser fin ut. På håll känns inte så fin. Taket syns nu inte riktigt. Draget har jag flätat lite. Kallavfettning. Vi får se om jag kan ta lite. Balkarna, stödbenen. Jag vet inte hur det här kommer att se ut. Kika lite här. Bättre dokumenterat än så här kan det väl kanske bli. Ja. Ska köra lite till. Här har vi balken. Har tagit några gånger här. Kallavfettning. Alkalisk. Stövhjulet. Golvet kanske. Stämpen här. Och avfettet. Det gick inte ens att dröja ner. Här på insidan är det, vet du, helt tjockt med asfalt och oljegrus. Här uppe syns det inte ett skit. Där inne ska se om det kommer någon. Vi kan klippa bort allt där. Och här på denna sidan har jag inte tagit så mycket på. Jag har inte tittat här eller funderat. Så, då kan man väl säga att det är ganska bra dokumenterat.